Ja, vi kan ju skjuta kvällen lite. Ja, då har jag samlat några elever från trean och någon från tvåan här nu som skulle informera lite grann om hur det är att läsa Natur på lugnet. Kan inte ni först presentera er? Maja kan börja. Ja, jag heter Maja. Ja, jag heter Tove. Du måste berätta lite mer först. Jag går i trean. Jag går också i trean. Jag heter Hedda och jag går också i trean. Jag heter Hilda och jag går också i trean. Och jag heter Filippa och jag går i tvåan. Varför valde ni att gå på natur på lugnet då? Hedda, varför valde du det? Jag tyckte väl om de ämnena mest, naturämnena och matte och så på högstadiet. Och sen så hade jag kompisar som hade gått natur på lugnet innan och hört väldigt mycket bra om det. Så därför valde jag att gå natur på lugnet. Filippa då, varför valde du? Framförallt så var det för att när jag pratade med tidigare elever så pratade de väldigt gott om skolan och jag hade knappt hört någonting negativt. Och då kände jag att nej, men det känns tryggt. Stämde det då? Är det så som de sa? Ja, men det tycker jag. De har varit ärliga. Ja. Vad är det som är bra med att gå på natur på lugnet då? Hilda? Men lärarna är väldigt ansvarsfulla och de hjälper verkligen till. Och man får den hjälp man behöver. Och sen så är det väldigt kul. Man gör olika aktiviteter och utflykter med både klassen men också med linjer och de andra årskurserna. Tove, har du något att tillföra? Jag tycker Hilda sa det bra. Men speciellt på natur på lugnet så känns det som att man har så här väldigt bra sammanhållning mellan klasserna och årskurserna, vilket är kul. Hur stor skillnad är det att gå på gymnasiet om man går natur jämfört med högstadiet då? Maja? Jag tycker det är ganska stor skillnad. Det är ju, dels så tycker jag att det är roligare. Och jag tycker att lärarna är bättre. Så de gör ämnena mer intressanta. Liksom. De är mer engagerade och så. Ja. Och sen så har man liksom samlat med folk som har valt samma linje. Och som är intresserade av samma sak. Och då blir det roligare tycker jag. Hur är det i tvåan då, Filippa? Men det är bra. Alltså, då har man börjat vant sig. För att det är en stor skillnad på tempo ofta från högstadiet. Det kan vara att det går lite fortare och det är lite mer specifikt. Så man får vara beredd på att tempot kan vara lite snabbare, speciellt i matten. Men annars har inte jag upplevt jättestor skillnad från högstadiet. Mer än det som de säger med att lärarna verkligen är mer engagerade i just sitt egna ämne. Men matten som du tog upp, hur svårt är det med matte då? För det är det man alltid hör talas om. Är det jättesvårt med matte? Nej, alltså det som är skillnaden är väl tempot, tycker jag. Mm. Det är det man får vara beredd på. Vad säger ni då? Hilda, har du några synpunkter på hur jobbar det? Nej, men alltså, det är väl klart att det är svårare. Men det finns ju bra hjälp och lärarna är väldigt duktiga. Och sen finns det ju mattestugor eller fysikstugor också. När man får hjälp av lärarna utanför skolan. Så jag tycker det går jättebra. Men måste man vara stjärna på matte? Nej. Nej, men alltså man lär sig liksom efter tiden. Men man lär väl vara intresserad och tycka att det ändå är kul. Ja, det är så mycket, pass mycket så man får inte tycka att det är jättetråkigt. Hur mycket måste man plugga då? Det är en del, men alltså jobbar man på lektioner och hänger med så behöver man inte plugga så mycket hemma om man liksom tar sitt ansvar. Men det är klart att det är en del ändå. Mm. Jag tror inte det är mer än någon annan linje. Nej. Ni tänker att man sitter och pluggar ungefär lika mycket som de som går andra program? Ja, jag tror det. Ja. Hur jämfört med nian då? Ja, jämfört med nian så tycker jag det är mer plugg. Men jag tycker också att det är mycket roligare nu. För att man är intresserad av det och det är roligare uppgifter. Så det blir liksom kul att plugga. Filippa, vad känner du om du jämför med nian? Pluggar du mer nu? Alltså, jag tror det här med hur mycket man känner att man behöver plugga är ganska individuellt för var man satsar någonstans. Satsar man högt så kommer man alltid behöva plugga mycket mot de högre betygen. Men är det så att man satsar på kanske godkänt, då kan det fungera ganska bra att hänga med på lektionerna som de säger. Allt handlar om ambitionsnivå tycker jag. Men absolut, det är mer plugga än vad det är i nian. Men hinner man med någonting annat då? Gör ni något annat än pluggar? Ja.
Är det någon av er som håller på med någon idrott? Ja. Du vet ju det. Jag vet ju det. Tobbe, hur mycket tränar du, Tobbe? Ja, kanske 3 gånger i veckan. Ja. Ja. Vad håller du på med? Ja, orientering. Ja. Men jag tycker verkligen man lärde sig att planera sin tid. Så man hinner med träningar och skola och allt annat liksom. Och hänga med kompisar. Så jag tycker man lärde sig det snabbt och då funkar det jättebra. Visst är det ganska många som tränar idrott? Ja, precis. Mm. Och musik, hinner man med sånt? Musik? Ja, det hinner man absolut med. Ja. Så att det är inte så att man måste plugga, välja bort musik eller välja bort sporten eller välja bort kompisar? Nej, verkligen inte. Och vissa veckor har man ju ingenting och då behöver man inte plugga alls på fritiden utan bara i skolan. Mm. Så det beror mycket på det också. Om man tar de här naturämnena då, vad är det för skillnad mot högstadiet om vi tar kemi, biologi, fysik? Filippa, vad är det för skillnad? Ja, alltså, jag tyckte väl att det var ganska stor skillnad. Det blir inte lika flummigt, det blir inte lika stort utan det blir mer specifikt. Alltså det blir mycket roligare på något sätt just för att man verkligen får grotta in sig i det. Det blir inte, jag vet inte om man ska förklara, men det är på något sätt är det mer lättare och lärarna är mer engagerade, vilket gör undervisningen bättre. Ja, det är så det är mycket, jag upplevt i alla fall. Men, det är mycket laborationer. På kemin är det ganska mycket. Där labbar man väl ungefär, kan man säga, varannan lektion. Det är olika beroende på ämne. Så jag tycker det är ganska mycket laborationer. Ni som går i trean då, man jämför biologin, har ni varit... Jag vet ju det att vi brukar göra en del utanför. Berätta om några grejer som vi gör utanför skolan. Ja, men alltså vi åkte ju dels i ettan så cyklade vi ju runt. Och sen så var det ju, vi var i Grönnellsjön och ja, Nybo har varit i, vandrat. Mm. Och gjort olika grejer där med biologin och idrotten. Och då sover vi över i tält. Ja. Ja. Ja, vi ska ta någon mer. Egentligen är det, tycker jag det är så viktigt när man är ungdomar och 16 år och 17 år och 18 år. Så här. Man måste ha kul. Har ni kul i skolan? Ja, väldigt roligt. Ja. Vad är det som är så kul då? Kompisarna och lärarna. Ja, det är sammanhållningen. Och det är så härlig stämning i skolan. Ja, precis. Verkligen. Och alla hjälper alla. Och det tycker jag verkligen, vi har sett tidigare att det är stor skillnad från högstadiet. För att här är verkligen alla intresserade av samma saker. Så alla är ju, har en bra inställning till skolan och så här vill hjälpa varandra. Så det blir väldigt roligt. Och det är så stark sammanhållning mellan alla årskurser. Inte bara alltså mellan ettan och alltså varje årskurs, utan det är gemensamt med alla. Och alla, de är trean kan hjälpa dem ettan och allt sånt. Och det är väldigt bra. Nu sitter ni 5 tjejer här, med kort varsel fick jag inte av, men det är väl ungefär, hur är det i era klasser? Är det fördelningen mellan killar och tjejer? Det är ganska hur är det för dig då, Filippa? Då går ni i en annan klass. Vi har väl, alltså vi har mest tjejer, men man kanske en tredjedel killar. Mm. Men det där varierar jättemycket från år till år. Mm. Ha. Är det något annat ni har att säga till de som ska välja här nu då? Om man vill gå natur så tycker jag att man ska gå natur på Lugnet. Ja. Det är jättebra. Ska vi nöja oss då? Ja. Bra, tack ska ni ha. Tack själv.